Hej, jag heter Anita Grede. Jag är konstnär. Jag är inbjuden av Studiefrämjandet till Berättarkaféet den 12 oktober 1830. Då tänker jag berätta om några episoder från mitt konstnärsliv som jag fortfarande funderar på ibland. Och så vill jag förstås höra er berätta era historier. Men det var så här att jag var inbjuden till klosterkyrkan i Vadstena. Den där stora, fina, heliga Birgittas kyrka. Det var konstföreningen och kyrkan som ordnade en utställning som hette Konst i kyrkorum. Och där fanns också en hel del vackert konsthantverk som var placerat ut i kyrkan. Det blev fint. Jag var så glad efter vernissagen när jag åkte hem, så jag sjöng hela vägen. Och så, en vecka senare skulle jag komma tillbaka för att berätta om utställningen och visa den för publik. Den dagen jag skulle åka ner, när jag höll på att göra mig i ordning, så ringde telefonen. Och det var ordföranden i kyrkorådet som ville att jag skulle komma ner lite tidigare än vad jag hade sagt. Han lät inte glad. Så jag tänkte, det kan inte vara att de vill köpa något verk av mig. Men vad kan det då vara? Är det någon som har vandaliserat utställningen eller? Ja, fortsättningen får ni veta den 12 oktober 1830. När Studiefrämjandet håller sitt berättarkafé. Välkomna då.